Har ni saker som ni har uttalat fel? Alltså de enda grejerna som jag vet, därför när jag jobbade på Tankesmedjan. De enda gånger som jag har fått skit, det är att jag tydligen uttalar Swage fel. Swage! Jag vet inte, Swage, alltså det är det. För, jag vet bara att jag sa det. Det heter inte det, det heter Schweiz. Swage! Nej! Och då, alltså, då var jag mailbombad. Folk, alltså, folk flippar ur. Det heter så här. Han vet inte ens vad det heter nu. Ja. Nej, än idag, jag skiter i Swage. Men switch. Jag jobbade ju Nej, jag kan åka dit och lära dem hur man säger det. Good luck with that. Typ 15 pers i det landet. Jag säger fortfarande gitarr och inte gitarr. Nej. Men alltså, gitarr. Jag tror jag brukar säga så här, egentligen. Ja, jag hatar det. Alltså. Egentligen och intervjuv. Va? Intervju. Vad kommer det vet ifrån? Ska vi intervjua dig? Nej, det ska vi inte göra. Vänta, en grej. Vi måste ju säga en grej eftersom att jag precis efter jag är Kista, I'm so sorry. Men en grej som alla blattar har problem med, alltså det ordet de inte kan säga för fem öre. Nej, ignorera. De säger ignorera. Bror, ignorera. Nej, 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 jag ska ignorera det där. Och så säger de också längst sist. Men vet du vad, det är ändå så här, det är ändå en högre nivå av ignorera, för jag vill visa att jag tänker ignorera det så mycket att jag inte ska uttala det rätt. Alltså, det var längst sist, det är bra. Jag tänker ignorera det.